Ja, det jag ska berätta om, det handlar om rösträttskvinnornas arbete i Halland. Och den första rösträttsföreningen som grundades i Halland, den grundades faktiskt i Varberg. Men Falkenberg och Halmstad, de var snabba. De kom bara någon månad efteråt. Och vad det anledningen var till det, det är lite svårt att säga om. Men kanske är det så att Frigga Karlberg har varit ganska betydande för den insatsen. Vi får se vad ni tänker efter detta, den här berättelsen. Så här kunde det se ut vid början av 1900-talet i stadsfullmäktige i Varberg och i många andra kommuner eller städer runt om. Det är bara farbröder som sitter där. Vissa kvinnor hade möjlighet att rösta i kommunala val, men det var helt baserat på hur mycket pengar man hade, vilken inkomst man hade. Så det var väldigt begränsat. Och några politiska uppdrag fick de inte heller förrän kanske början på, av vad ska jag säga, 1906 är det i Varberg som den första kvinnan kommer in i någon nämnd. Så att det dröjer ett tag. 1903 så tänkte man nog att man skulle kunna få rösträtt ganska snart. 1903 det är det året som rösträttsföreningarna bildas i Halland, de första. Men det tog några fler år. Bara för att orientera sig lite i det här. Alltså idag kan vi tycka att det är 100 år sedan och det känns lite märkligt. Hur kunde det vara så att inte kvinnor hade rösträtt vid den här tiden? Och det är, framförallt är det ju lagar och regler, alltså det är den juridiska aspekten som har styrt hela. Man ska komma ihåg att vid den här tiden så var det försörjningsplikten, den låg hos männen. Kvinnorna, de var inte myndiga förrän vid 21 års ålder. Och de blev alltså inte myndiga, gifte de sig så var de ju inte myndiga alls förrän 1921 då när det blir rösträtt för kvinnor också. Sen är det så i början också utav den här rösträttskampen. 1902 så grundas ju den riksorganisationen, landsorganisationen för rösträttskvinnorna. Men då är det så att inte ens alla män i Sverige har rösträtt. Så det klyver liksom det politiska landskapet i två delar kan man säga. De som röstar för att alla ska få rösträtt och de som vill att männen först ska få rösträtt. Så när alla män får, nu är detta ju vet ni också inom parentes liksom alla eller vad ska jag säga. Men de flesta får 1909, sen blir det fullt fokus på kvinnornas rösträtt. Då går man gemensamt ihop om detta. Och så 1919, det kommer beslutet, då har man bestämt sig. Och 1921 så får man välja för första gången eller bli valbar. Och då kommer de första kvinnorna in i riksdagen. Så att det finns en lång historik runt detta. Jag tar avstånd på 1800-talet. Det finns ju en historik från 1700-talet där man vill att kvinnor ska ha mer att säga till om. Men det tar tid. Demokrati tar tid. Den första föreningen grundades här i Varberg och 1903, kvart över sju på kvällen, och det var för att alla kvinnor skulle kunna delta som ville. För man visste det att alla kvinnor, de var dubbelarbetande precis som idag. Man hade en familj, om man hade ett jobb så hade man också en familj att sköta. Eller så hade man en familj och så var man och skötte den och skulle se till så mannen fick middag på bordet. Sen kunde man få gå på ett möte på kvällen. Man bestämde också då att alla kunde få vara medlemmar som var 21 år fyllda, det är myndighetsåldern. Och man fick ju betala en liten avgift för att vara medlem. Och det var inte alla som hade råd med det faktiskt. Och sen var det ju också så, var man gift så var det inte säkert att mannen tillät att man fick engagera sig i en rösträttsförening och betala en avgift. Så det finns faktiskt en del hinder som vi idag inte riktigt tänker på, för allt är så självklart nu. Och sen så bestämmer man också i Varbergsföreningen att om vi ska ha kvinnlig rösträtt i Sverige så ska vi inte behöva tacka männen för det. Så därför fick inga män vara med i rösträttsföreningen i Varberg. Men det fick man däremot i Falkenberg till exempel. Och det är ju lite häftigt kan jag ju tycka. Att man bestämde det redan första året. Så småningom så kom det fler rösträttsföreningar, inte bara i städerna utan ute på i byarna eller landsorten. Så var jag har kunnat spåra i arkivhandlingar. Det är i Tvååker, Slöinge, Harplinge, Tofta, Köinge. Än så länge. Men det kan funnits fler. Men det är så här, när man avslutade de här föreningarna.
troligen har man slängt alla handlingar, alla papper, för nu hade man ju uppnått vad man ville ha rösträtt och sen slängde man alla dokumenten. Det ska man inte göra, säger jag som arkivarie. Spara de här handlingarna för de är intressanta för eftervärlden. Men nu har vi lyckats hitta några stycken i olika sammanhang i alla fall då. Ja, de här kvinnorna då som sammanslöt sig, de hade alltså inte så stor ekonomi. Man fick ju betala lite medlemsavgift och man skulle då försöka hyra någon lokal. Det fick man ofta låna då, för det var många som hjälpte till och även män och så. De fick ju inte vara med i föreningen, men man kunde ju stötta saken och då kunde man få låna en lokal. I Varberg var man på teatern och hade sitt första möte och sen hade man flera andra möten där också. I Varbergsföreningen så fanns det föreningen väldigt tidigt en som var hotellägarinna och hon upplät sitt hotell för att ha möten där till exempel. Man var också många gånger på stadshuset och hade möten. Sen kunde man vara på café och ha något möte, precis som vi idag, så att man tog de möjligheter som fanns. Det finns några kvinnor som räknas som de mest framträdande i Sverige liksom för rösträttsfrågan. Och då finns Ann-Margret Holmgren. Hon reste runt och höll föreläsningar i Sverige. Frigga Karlberg räknas till Sveriges absolut mest främsta. Gulli Petrini och Lydia Wahlström. Jag har bara tagit några stycken. Det finns ett helt nätverk med de här kvinnorna. Ann-Margret Holmgren, hon var i Halmstad och hade föreläsning om kvinnors politiska rösträtt. Och efter det så bildades föreningen. Det var så det gick till ofta, överallt i Sverige. Och det var väldigt viktigt med de här föreläsningarna. Det var det man skulle jobba med, det var föreläsningar. För de som var motståndarna till att kvinnor skulle få rösträtt, det var ofta män som tyckte att kvinnor var för dåligt utbildade. De hade inte förstånd på det här med riksdag och politik och kommuner och hur det styrdes och så. Så därför blev det ju motattack att vi måste utbilda kvinnorna. Så mycket föreläsningar och utbildning. Och de här kvinnorna, jag vet inte om ni har lyssnat på några radioprogram eller tv-program, hur de här flängde runt i Sverige på olika sätt. Och vi är på tidigt 1900-tal. Det finns ju inte jättemycket tåg eller jättemycket transporter. Det finns inga bilar. Det är kanske i bästa fall någon båt då som går i tid. Eller de skulle in till Norrlands inland. Alltså det är helt strapatsrika berättelser. Alltså fantastiskt hur de har orkat. Men de var också trötta, det vittnar de många gånger med. Det var kämpigt detta. Och så bodde de hos varandra när de åkte runt då i landet. Och man hade inte råd med några dyra hotell, utan det var liksom nätverk, nätverk, nätverk. Och här är då en liten sammanställning av vad man skulle syssla med i föreningarna. Man skulle utbilda kvinnorna och man ville också få in dem i de kommunala nämnderna. Och de kom in i de kommunala nämnderna innan 1921. Det var barnavårdsnämnden var vanligt, nykterhetsnämnden var vanligt, fattigvårdsnämnden. Men det är ju de här typiskt kvinnliga områdena. De var ju helt utestängda från eventuella byggnadsnämnder eller vad det nu kunde finnas. Det var manlig sfär fortfarande. Och sen för att göra detta så hade man då möten och där hade man ofta teaterföreställningar. Det var körsång, man sjöng tillsammans, man deklamerade dikter. Och ibland var det dans till och med. Jag får någon bild i huvudet när jag ser alla de här damerna i sina vackra kläder som ska dansa liksom här 1910. Men det hade de. Jag tänker att det är en kamp som man förde på kvinnors villkor. Eller det som kvinnor tyckte om eller tyckte var roligt. Liksom. Jag har svårt att se att män träffas på det sättet och för en kamp. Liksom, att man har teaterföreställningar och sjunger och dansar. Det är möjligt att man gör det i manliga sammanhang, men jag har lite svårt att tro det. Ja. Sen så säljer man då de här tidningarna, Rösträtt för kvinnor och Ljus Frag. Det är två stycken väldigt stora rösträttstidskrifter som distribueras över hela landet. Och sen gör man det här bland annat den stora namninsamlingen som är 1913-1914. Och den kommer jag till lite senare. En viktig person i Varberg, det var den första ordföranden 1903. Hon hette Vilhelmina Malmström och hon har en väldigt speciell bakgrund. Hennes pappa, han var dömd straff
fånge här på fästningen. Han har varit dömd för fjärde resan stöld, tror jag. Det, så grovt kriminell man någonsin kan bli liksom, i den här banan. Och han, hennes mamma var piga på fästningen hos fängelsekommandanten eller något. Och hon blir ju kär i den här fången. Och det hör vi om än idag, att det är kvinnor som blir väldigt förälskade i interner. Så de fick ett barn tillsammans och den här mamman, hon lyckades dra honom till prästen 2 månader innan dottern föddes, Wilhelmina. Och så flyttar de till någon lägenhet här nere i stan och sen försvinner han ur kyrkböckerna. Han är bara putsväck, pappan. Och förmodligen så är det så att hans bröder, för de är väldigt märkvärdiga, eller framförallt hans farbröder ska jag säga, de är väldigt kända. De sitter i Svenska Akademin, någon är professor, någon har varit ecklesiastikminister. De ser nog till att pappan får en enkel biljett till Amerika och så får han stanna där borta. För jag tror inte de vill heller se att han är kvar i Sverige. Och sen tar de antagligen hand om Wilhelmina och försörjer henne. Hon har väl troligtvis ett gott läshuvud, så de bekostar hennes skolutbildning. Hon läser till lärarinna i Skara på seminariet där. Och sen så kom hon tillbaka. Hon bor i Göteborg ett tag och undervisar och kommer tillbaka till Varberg. Och engagerar sig väldigt mycket i olika föreningar och i det politiska livet. Och som ni ser, hon kommer in då i skolrådet 1906 och sen är hon faktiskt i stadsfullmäktige 1914-17. Och hon är inte först i stadsfullmäktige som kvinna, men en av de tidigaste. Och hon var väldigt framgångsrik. Hon är med i många föreningar i Varberg. Man kan hitta henne i föreläsningsföreningen och hon är med i såna här hjälporganisationer i Varberg. Så en riktig sån här urtyp för rösträttskvinna. Sen är det ju så här att man nätverkade jättemycket. Det var ju mycket brevskrivningar fram och tillbaka. Det fanns inte en telefon. Det var inte så enkelt liksom en telefon. Någon hade det, men det hade inte alla. Och tidningar hade man. Men det vet inte radio, inte tv, inte sådär. Så att, men det fungerade ändå av någon märklig anledning. Tror ju inte vi idag som har en mobiltelefon som har växt fast i handen. Men det fungerar. Och då är det så här att Frigga Karlberg, när man ska grunda lite rösträttsföreningar här då 1903, då skickar hon något meddelande till Ann-Margret Holmgren som då är väldigt, hon är sekreterare i landsorganisationen och säger, ska ni bilda en förening i Varberg så ska ni kontakta Helena Lindov. Hon är postexpeditris i Varberg och hon är väldigt duktig och pålitlig, så kontakta henne. Och varför fick de detta tipset? Jo, för att Frigga Karlbergs man, han är ju posttjänsteman i Göteborg. Så han hade ju otroligt bra koll på de här kvinnorna som satt på postverket runt om i Sverige. Och att jobba på posten. Ja, det vet ju i alla fall ni yngre, nej inte så många yngre, men ni vet att jobba på posten, det var fint. Och man fick mycket fina utbildningar och man var duktig och ordningsam och så. Så att det var bra kvinnor som jobbar på posten. Och det ser man också i medlemsförteckningarna att många var postexpeditriser runt om i Sverige. Och sen gjorde man upprop då, man ville värma medlemmar. Och ni behöver inte läsa hela den långa texten, men jag tycker den är lite rolig på det sista där. Alla kvinnor som vilja ett enigt Varberg må deltaga i denna lilla oskyldiga festlighet som ingalunda torde av deltagarinnorna skapa ena sådana farliga santippor som en och annan äkta man till äventyrs torde befara. Detta är 1907 och det blev ett trevligt möte och de hade väldigt roligt. Så det refereras om detta mötet efteråt i tidningen också. Så att ni vet, det här med rödstrumpor, det är ju ingenting nytt, utan man har alltid varit lite rädd. Och det gjordes nidbilder av de här kvinnorna. Oj, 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 vad farliga de kunde vara. De var helt okvinnliga var de ju, och fula och hemska. Sen i Falkenberg så bildas det då 1910 i maj då en förening och där fick männen vara med. Men Frigga Karlberg, hon nämns tidigt och hon blir hedersledamot redan från början, så att de förstod där hennes storhet. Och sen, ja, jag ska inte gå in så mycket på det, men det här är en bild från postkontoret också i Falkenberg. Och sen så förstår man att enighet ger styrka, så Varbergs och Falkenbergsföreningen, de träffades bland annat 1913 och bestämde att man skulle jobba ihop med de här namninsamlingarna som kommer bli så viktiga. Men sen, och så ser man också här lite hur medlemsantalet är. Det är så att Varberg är störst, det var de hela tiden, och sen kommer Halmstad och sen Falkenberg då. Och
så blir det, märker man också när man läser protokollen och handlingarna, att det bromsar ju upp. Va? Det är inte bara enkelt detta. För då kommer, vi har flera faktorer, men det kommer första världskriget. Det dämpar ju alltihop. Och det, antalet medlemmar minskar. De har inte råd att betala medlemsavgiften för dem. Man är fattig under första världskriget. Det är inte så mycket farligt under andra världskriget. Men första världskriget, vissa har inte, de har inte råd att köpa mat. Liksom. Och sen är det också mycket sjukdomar. Vi har ju TBC har ju varit under den här tiden, pågått under en lång tid så. Kommer och blossar upp emellanåt. Och sen är det ju spanska sjukan. Och det vet vi ju nu erfarenhetsmässigt, covid, hur det påverkar. Det dämpar ju all verksamhet i samhället. Där är den här namninsamlingen som jag pratade om. Och de här listorna, de samlades in till och bands in i sådana här böcker. Den här bilden är lite klassisk. Det är Elin Wägner som då står och mäter sig med den här. Och nu är det så att alla de här listorna, de är digitaliserade, avfotograferade. Och ni kan alla gå in och titta på dem. Det kostar ingenting, helt gratis. Och man kan leta upp sina förfäder här på dessa listorna om man är intresserad. Och nu ska det också transkriberas, för det här är ett intressant material för forskare. Och jag håller på att samarbeta med Riksarkivet i Göteborg om detta. Så om någon är intresserad av att hjälpa till att transkribera sånt här, om man är kanske lite släktforskare eller så, så hör av er till mig så får ni jättegärna vara med i det här projektet. Det är väldigt spännande, jag älskar de här sidorna. Det är väldigt många, men det är kul. Här är bara ett exempel på hur man hjälptes åt olika föreningar för att bilda fler föreningar i länet. Och då ser ni att i Falkenbergs kvinnliga rösträttsföreningen i Falkenberg som ordnar ett föredrag, Kvinnorna och kriget. För nästan alla rösträttskvinnor, eller alla kan man säga, de hade det gemensamt att också vara medlemmar i fredsföreningen. Det går hand i hand. Så det här med Ukraina och att vi kanske känner väldigt mycket för det är inget konstigt, för det har man gjort i alla 100 år. Men här är ett fel i denna. Eller det här noterade jag i alla fall när jag så nervös. Det var därför jag har med bilden. Tycker den är oerhört rolig. För den säger så mycket. Är det någon som ser vad problemet är med den här annonsen? Ja. Exakt. Vem är fru Rurikholm? Kan man undra. Ja, Rurik är inget jättevanligt namn. Men det är ju ett mansnamn i alla fall. Och Holm, ja. Idag vet vi inte vem fru Rurikholm är. Alls skulle jag säga. Hon hette egentligen Svea Hedin, om inte jag har fel på mig. Hon var född Hedin, men gifte sig Holm. Och hennes man hette Rurik. Så kan man trolla bort kvinnorna väldigt lätt i historien. Och det gör man, ser man ofta detta. Det har ni kanske inte tänkt på så mycket, men det är så här fungerar det. Och jag försöker vara lite snäll och så tänker jag att ja, men Rurik Holm, han var ju så himla känd så att hon red på det liksom, att om det stod Rurik Holm så kom det jättemånga till det här föredraget eller så. Men ja, så där har vi väl ändå lärt oss lite kanske under 100 år att hur man kan tänka. Och där i Tåke så blev det Tyra Lönnegren som blev ordförande och sen lite olika damer som ställde upp det. Där har vi Tyra på bild och lite information om vilka som var med där. Där fick också männen vara med. Det var ganska många som var med på första mötet faktiskt. Och så står det att de deltog i Bergman och Östergrenska kurserna 1917, 23-25 oktober. Den här bilden tog jag med. Jag ska komma tillbaka till de här kurserna, för de var väldigt viktiga. Det här är kvinnan, inte heller någon som känner igen. Eller någon som känner igen henne? Hon är från Tvååker. Hon är bonddotter från Tvååker. Hon fick bli lärarinna, fick utbildning. Heter Sofia Svensson. Flyttade till Göteborg. Kom att engagera sig politiskt i kommunisterna. Hon blir första kvinnan att väljas in i Göteborgs stadsfullmäktige för kommunisterna. Och hon är från Tvååker. Och det tycker jag är lite häftigt också. Och hon är helt bortglömd. Är nästan ingen, i alla fall inte här. I Göteborg är hon lite känd. Så, men hon är från Tvååker. Henne kan ni läsa mer om. Finns mycket om henne på nätet eller sådär när vi kikar. Sen kommer de här kurserna som var så viktiga för bildningen av kvinnor. För att de skulle minsann visa att kvinnor kan lära sig saker och ting. Även om man bara har en folkskola eller så i botten så ska man kunna gå och rösta.
Och då reste, det var alltså en donation som kom från en kvinna i England. Hon hade rötterna i Sverige och så skickade hon, fick de pengarna hit för att utbilda särskilt kvinnor på landsbygden. Det var viktigt. Och de var avgiftsfria och män fick också delta. Och då anställde man till Halland, så var det en kvinna som hette Tilly Borg. Hon var socialdemokrat och kom hit och reste runt. Jag tror hon var här i 2,5 månader och höll, ja, om det var 200 föredrag eller någonting. Alltså hon var varenda dag var hon ute och missionerade. Det var massor. Hon var på flera olika ställen i Halland då. Och efter detta så bildades det fler föreningar. Så de här småföreningarna som poppar upp i Slöinge eller Harplinge tror jag kanske kommer också. Då är den vevan i alla fall. Det har att göra med de här kurserna. Så de var oerhört viktiga de här. Och då fick ju, jag kan tänka mig att man gick de här kurserna kanske som kvinna och lärde sig mycket. Och man fick också ett självförtroende att ja men vadå, jag kan väl också rösta. Jag vet vad det här handlar om. En bild bara från Halmstad. Det är också en lärarinna som blir ordförande där. Hon sitter där under hela föreningens livstid. Och sen ett utdrag från ett protokoll, eller från en årsberättelse bara som en liten påminnelse om vad vi har gått igenom med corona då. Att ja, det var förbjudet att träffas och det har vi ju varit med om också. Och här ser ni att det är viktigt att tala om då hur många man har med i olika kommunala nämnder och ja, sånt här stöter man på då. Det var ju många kvinnor som aldrig gifte sig. För att de visste att gifte de sig så förlorar de alla sina rättigheter. Då blir man omyndig igen. Va? Och det är ända fram till 1921. Så det var medvetet många. Ja, och sen är det viktigt att borsta händerna också. Och sen det här är roligt. Detta är en liten affisch som vi har i arkivet här. Och det är alltså en fest man hade för rösträttsföreningen och man hade en teaterföreställning och bilden där är också från den teaterföreställningen. Och alla de här teaterstyckena man uppförde, det handlar ju om någon slags rösträttsfråga på ett eller annat sätt. Och jag tycker det är så roligt. De här har gjort, alltså det var lite roligare för. Jag tänkte så här, varför skriver man inte så nu? Festen börjar 8:15 och slutar fram på småtimmarna. Jaha, varför jag? Det var väl kul. Och sen så ser ni också 8 mars, ser ni det? Ja. Och ser ni vilket år? Det ser ni inte här kanske. Men det är 1910. Så jag brukar säga så här, i Varberg var vi först med kvinnodagen 8 mars. Sen kom FN då på 70-talet någon gång och bestämde det. Men vi hade det redan då. Detta är ju en bild av Frigga Karlberg. Hon är ju den mest radikala utav de här ledande kvinnorna i Sverige och de gillar ju inte henne riktigt i Stockholm, för hon var för radikal. Nu var jag nere precis innan här på ett föredrag och höll ett föredrag i Falkenberg, hon är ju från Falkenberg själv, och då blev en utav frågan så, men varför var det så radikalt i Göteborg och liksom varför, och så här, för det är precis som att det har hållit i sig på något vis, och det är lite intressant tyckte jag, den diskussionen som blev där nere var väldigt spännande. Jag tror ju att det har att göra med att vi ligger långt ifrån Stockholm. Alltså, vi behöver inte bry. Alltså, ja, ni vet, myndigheter och allt. Ja, det kan de ha i Stockholm. Det är ordning och reda. Och det här gör man med. Alltså, och det är närmare också mellan folk på något vis. Det är bara min helt egna teori. Men det känns väldigt lockande. Och så. Och, ja, det var några kvinnor i Falkenberg nu med. Som hade ett förflutet i grupp 8 och sådär. Och de var också så här, men det var mycket enklare. Det är mycket enklare i Göteborg. Så det är mycket lättare och det är mycket, man kan göra vad man vill. Liksom, så. Jag vet inte riktigt, men spännande. Matilda Rank är ju fotograf i Varberg. Och det är hon som har tagit bilderna mycket. Hon var själv engagerad i föreningen. Och hon har dokumenterat en del av verksamheten. Och hon dokumenterade också kvinnliga arbetsplatser till exempel. Från den här tiden. Och den lilla damen till vänster. Det är faktiskt en släkting till Frigga Karlberg som gick i lära hos Matilda Rank och blev fotograf. Och hon flyttade så småningom till Småland, till Vetlanda och öppnade en fotografisk ateljé där. Sen har vi en annan kvinna från Halland som var viktig. I de här föreningarna så fanns det olika grupperingar av kvinnor. Många var lärarinnor, det var många egenföretagare. Och sen fanns det en liten grupp som man kan kalla rika adelskvinnor.
Och de var viktiga för att de hade dels pengar och jättestora nätverk. Och de var också vana att ta ganska mycket ansvar. De hade ofta kanske ett gods, en gård som de skulle förvalta och sköta. Många anställda. Och det gick inte bara att sitta där. Alltså om man tror att en sån här kvinna satt och broderade och drack te eller så. Det är helt fel för att de var ju arbetsledare utav Guds nåde. Och den här kvinnan, hon var väldigt engagerade i rösträtt. Hon var den äldsta medlemmen när man grundade föreningen här i Varberg. Hon var över 70 år och hon kom aldrig att få uppleva heller rösträtten. Hon hade fått rösta själv för hon röstade i kommunala val för hon var så förmögen så det kunde hon göra. Men och så de här människorna har ju fascinerande, vad är det som driver dem? Varför kämpar de för detta? Och hon har alltså ett spännande, eller spännande, men en dramatisk bakgrund. Hon är gift med en man, han är också av adlig börd och de flyttar hit till Hällerupsgods i Ljungby utanför Falkenberg. Och sen blir hon änka och sen blir hon också, så förlorar hon sitt enda barn. En pojk som var 17 år och han dog i TBC. Och där var hon ensam på det här godset och hon arrenderar ut så småningom, men det gör hon inte från början, men då så småningom gör hon det och så flyttar hon till Varberg och bor i en lägenhet här. Och är med på varenda möte, skriver de om. Och hon engagerar sig jättemycket. Hon skänker den här, en flagga som föreningen har. Den ser hon till att den blir bekostad. Och sen engagerar hon sig i välgörenhetsföreningar. Framförallt är hon med som enda kvinna i föreningen för Appelvikens vänner. När den grundades då 1904 eller så. För det är TBC-sjukhuset Appelviken. Linda Hansson också en sån här företagare, ni som gamla Varbergsbor känner till Linda Hanssons porslinsfabrik, höll jag på sig, för butik. Och det var ju också viktigt för henne naturligtvis att engagera sig. Och här var lite från Slöinge, Harplinge, där bildades det föreningar. En viktig person också här i Varberg, det är Astrid Nyberg. Vad vi har kunnat komma fram till så är hon Sveriges första kvinnliga chefredaktör för en tidning. Och det var Norra Hallands tidning Västkusten. Och då är det intressant för att hon dels annonserar hon ju frist i tidningen. Alla möten, allting som händer. Men hon är också och rapporterar om vad som händer. Så att varenda gång det har varit möte så skriver hon berättelser om vad de gjorde på mötena. Så det är en väldigt bra källa att gå in och titta i. Jämför man med till exempel tidningarna i Halmstad så är det väldigt styrmoderligt behandlat kan jag säga. Alltså, men här i Varberg har man ganska mycket att titta på. Och hon skriver också mycket om politik i största allmänhet. Och hon rapporterar mycket från valet då när det var 1921. Så att hon är intressant att följa. Och ni ser, hon är en väldigt beslutsam kvinna. Och modern. Hon är kortklippt i den här frisyren. Och jag brukar säga att hon och jag, vi är lika gamla faktiskt. Hon är yngre än vad jag är. När man ser den här bilden. Hon ser så bestämd då, och pondus känns det som hon har. Hon var ju ledare för hela den här tidningen och det var ju många anställda där också så hon var nog tvungen att vara bestämd. Sen har jag tagit med den här, det är lite intressant, det här är från ett protokoll från SLU i Krogsered 1919. Det är ju då, alltså, då har man ju i princip bestämt att nu ska kvinnor få rösträtt. Men då har man en diskussion i den här ungdomsklubben. Är det riktigt bra att kvinnor får rösträtt? Och jag vet inte om man ska läsa alla men... Då kvinnan kommer med i riksdagen, överläggningarna därstädes kommer att taga formen av kurtis. Och sen så kunde inväljas damer i mogen ålder så det inte blev kurtis. Det var väl bra. Så det fanns alla möjliga farhågor runt detta. Men efter 2 timmars diskussion så beslutade ungdomarna ändå ja, men det är bra med kvinnlig rösträtt. Det är jätteviktigt. Så. Men det är jätteintressant att läsa de här protokollen. Detta är ingenting som är speciellt för Krogsered. För så här var den allmänna uppfattningen i Sverige. Så det ska man inte. Det här är bara ett litet smakprov härifrån. Man var hånade ju kvinnorna många gånger. Alltså det var ju ja, elaka påhopp rent ut sagt och det fanns ingen möjlighet liksom att man skulle nej kvinnor passar inte alls i riksdagen eller politiken, det var helt fel, vi var ju inte ämnade, vi hade ju inte de liksom mänskliga dragen som man klarade av att möta den här miljön så. Men så blev det val 1921. Då är det oerhört mycket i tidningarna om detta. För nu ska man värva, man ska ju värva kvinnorna va. Det är ju en jättestor grupp nu helt plötsligt som får rösta. Så läsa tidningarna från den här tiden, det är jättespännande. Och där är också utbildning. Hur gör du när du kommer till vallokalen? Det var väldigt viktigt. För det var ingen kvinna som hade varit i en vallokal innan.
Och sen efter valet så kunde man också rapportera om hur många gick och röstade. Var det lika många kvinnor som män till exempel? Som man, vissa trodde ju inte det, var de sa, nej, kvinnorna, de orkar inte, de är så intresserade. Men det var faktiskt så att det är nästan 50% män och kvinnor som röstar. Man utnyttjade rösten som man hade fått. Det var ju fantastiskt. Det var ju den största segern liksom för det här arbetet. Ja. Det tänkte jag var sista bilden. Så överlämnar jag till Eva. Om inte det är några frågor kanske. Ja, en fråga. Blev det någon förändring i valresultatet från det förra valet? Ja, det blev en förändring i valresultat från förra valet när de inte fick rösta. Men jag kommer faktiskt inte ihåg hur stor förändring det är. Men alltså, det var markant. Alltså. Jag tänker mig att alltså, politikerna nu de insåg nu att oj, nu får vi nog liksom värva kvinnliga röster här, för annars kan det bli besvärligt i framtiden. Och sen var det ett väldigt viktigt val 1922, förbudsomröstningen. Och då visade ju sig igen att det blev oerhört jämnt, ja eller nej va? Men nu vann ju ja-sidan, alltså nej, vad ska jag säga, nej till förbud vann. Men det var bara med någon procent, jag kan inte riktigt, men det är oerhört jämnt. Men hade inte kvinnorna fått vara med och delta vid det valet, då tror man ju att det hade varit mycket tydligare. För männen vill ju ha alkohol. Så var det i alla fall då. Ja, några andra frågor? Ja. Det måste vara en enighet just innan, alltså själva införandet av kvinnliga rösträtt. Men vad hände sen? Alltså ja. Den här enigheten som fanns mellan de här organisationen och allting bara försvann det sen? Eller fanns något kvar av det? Nej, det var en stor enighet när det här var på gång. Och man ser att kvinnorna kommer in i politiken, man kommer in i stadsfullmäktige och man kommer in i nämnderna och liksom sådär. Men sen är det väldigt märkligt, för sen är det precis som puff, så försvinner alla kvinnor ur nämnderna och i stadsfullmäktige. Det tar många år innan det fylls på igen. Och sen så försvinner också, rösträttsföreningarna försvinner ju, alltså de går upp, eller så de upplöses. Det är som att det är ett sätt att splittra kvinnorna. Att ge, alltså att liksom bara okej, okay, var med på i det här. Ja. Och så att slå undan liksom, att runda mattan på någonting fantastiskt med massor med organisationer och, ja. Och sånt. Ja. När man inte hade ett gemensamt mål. Nej, precis. Nej, men det är verkligen bara så försvinner liksom. Det är jättemärkligt. Det är intressant just att, tycker jag då, när jag tittar på det med de kommunala. Alltså att de bokstavligen försvinner liksom. De är inte med någon. Så man undrar var de så trötta liksom. Eller varför. Eller ja, jättemärkligt.